Okej, avsnitt 8 då. Rulla på med avsnittet. Jag kom härifrån förut. Precis, kom därifrån. Puttat upp någon port precis. Så vi ska ner i grottorna här någonstans tror jag. Eller dit ner i Vi ska komma hit tror jag på något vis. Nu är jag längst ner igen alltså. Jag dödade hans åker, men det tog jäkligt mycket längre tid. Ny mask. Ja, det är mask faktiskt, på riktigt eller? Okej, man ska springa längst bort, dit bort. Där var det som mörkast. Vadå?
Jag är nog bara en visa, det är ingenting jag ska göra. Nu då, ska jag ha den här. Perfekt! Bra. Åh nej, vart pusslet? Kan vi hända med att göra det här då? Oh my god, vad ska jag? Ska jag dit upp eller? Så, frågan är om jag ska ta mig någon mer chans samtidigt eller inte? Hinner jag bort då? Nej, kör vidare. Ja, mycket ondska det här, alltså jag måste kika och rensa det här på något sätt. Man kan ju höra den där. Spänga runt här då. Rensa upp lite så. Lite... Okay. Oh my god, vi kan inte fastna heller. Sprängning. Polare gick inte hjälpa till, det var lite jobbigt. Fan, går den? Okej,
Oh nee, dat is plek zo'n herstelling. Längre bort än det jag såg här. Nämen, perfekt. Okej. Fan, många vi är där. Normalt. Okej. Är det någonting med de här? Det känns som det var fel på den sista faktiskt. Så kolla hur den ser ut. Jag ska ta vägen, det är svårt att veta nu. Hur drar man ner? Var då? Tickade bomb, ja precis, jag skulle säga. Jag hörde han. Jävlar, det är ju mycket skadade. Okej, titta. Fan, mycket förstört här alltså, på det här stället. Sjukt mycket. Så längst bort vi gör den där, och fan, där. Okej, jag måste längst bort tror jag, för att ta upp den där. Jajamän, perfekt. Nu ska vi se om. Det kanske låter upp mig. Okej, jag låter den upp mig nu. Och det jag gjorde. Det var vatten där nere förut. Jag tar säkert på det. Vatten och lava. Thank you.
Jag förstår bra. Jävlar, jävlar mycket han tålde. Du måste träffa en par... Okej. Här är den där bombsumbran på. Ska ta om där då, för det gör. Skjut upp den där. Kom och tanka, tanka, kom och hjälpa till. KK. Gör inte mina plattar nu. Ska då? Ja, en ny bok där borta. Måste kolla vart är det som är jättekonstigt till alltså. Okej. Och hur ska jag komma dit då? Jag skulle skjuta på det här. Här är något som händer. Det är ingenting. Jag går tillbaka. Jobb musiken då i alla fall. Vad ska jag nu då? Jag vet inte. Där, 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 där. Oh, du var på hålet bra. Okej. Se, jag vet inte om jag kan hoppa här inte. Det här är säkert slutet för spelet. Hoppa över. Jag ska nu då. Mer spel. I portar. Då ska jag stå här då. Åh jävlar, där ska jag stå. Det var inte så svårt vad Torbjörn skulle vara här. Jag kanske vi inte ser här nu. Okej, gå där nere för oss. Ta den. Det ska jag. Jävla långt bort dit. Han kan stå på den där. Bra då. Aj, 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 okej.
Hij kom jij hier. Nee, dat zal het wel. Ga weer. Doe. Doe. Ga je me daar hebben. Doe. Zal wel. Doe. Ik ga hem door. Ta. Wat is dat? Ta. Waar gaat dit? Man, get a shark. Right there. Put them up, eh? I found the relic, but the village heart was gone. It all makes sense now. She must have moved mountains to transport the village heart. If anyone could find a way, it would be Adira. I'll return the relics to the tower. Thank you for your help, Harlow. I know it's hard to revisit the past. I'm glad you've come, Kana. I believe you can help her find peace. Be careful. Bra jobbat, grabbar. Tjejen. Åh, jag skulle ha tagit den här. Precis. Det här. Da-da-da-da-da. Respect. Jag tog tre grejer på den, ja. Kan jag flyga då? Vadå? Jag kan inte flyga. Okej, jag ska dit upp säkert då. Om jag inte tittar i alla fall. Titta upp där lite grann.